Nej, åh! Oh, oh, vad gör du? Jag poppar honom! Jag poppar honom! Lugn. Jag poppar dig, fattar du? Jag poppar dig! Jag poppar dig, jag släpper det här. Du ska säga till polisen att han är homo. Annars poppar jag dig på plats. Att du är Janne homo. Fågel så fort snuten ett larm om det. Så det är det bästa att du inte stannar här. Ja, vi rullar. Ja. Då dra till labbet. Om du vill, det fattar mig. Men det får inte ligga upp. Lyssna, det får inte ligga upp på någon bara för att man ska ha en kattejävel. Det ska vara riktig anledning. Då ska han typ dra i förhud. Han har ingen förhud. Bra Filip! Luffarna. Helt ärligt. Ja, vi går in. Vem var det som började slå dig? Slå igen, jag fixar dig. Nej, lugn. De kommer efter dig sen. Det kommer de säkert göra. Här. Hej, jag är uppe i bergen och jag är snart i Sandy. Kom hit. Jag ska bara tanka bilarna till dem. Nej, du såg inte. Säger du ett ord till slöre, förstår du det? Ja, jag förstår. Aha, så stort. Jag är snabb. Vad sa du? Jag pekar på dig. Har jag lånat din bil? Nej. Du, det är inte så att en hus ska sälja. Nej, det har jag inte. Nej, undrar du? Va? Varför undrar du? Nu har du gjort så min bil ut till den här block många gånger. Nej, inte. Måste jag laga den?